Välkomna tillbaka. Ja, vi har ett tema som säkert kommer att väcka en hel del känslor. Och ni ser temaskylten här. Släppa cannabis fritt? Frågetecken. Sverige är ett av de länder i världen som har den mest restriktiva och hårda lagstiftningen när det gäller cannabis. Vi har också fått låna en planta ifrån polisen, och jag kan också säga till dem som undrar att den är av plast, för att visa hur den här cannabisplantan ser ut. Och nu finns det ju då land efter land, och det vi mest hör talas om är ju vad som händer i USA. Vi kommer senare i veckan också få ett reportage från Massachusetts på östkusten i USA som också har släppt fritt, det vill säga man får inneha cannabis för eget bruk, och sen håller man också på att diskutera att vilka affärer eller butiker ska det kunna säljas i, för man har gjort ett mycket större släpp än så. Det finns massor att tala om, och det ska vi göra den här veckan. Men vi ska börja med att titta lite grann på den första attitydundersökning som har gjorts i Sverige. Vi beställde nämligen en SIFO-mätning, och vi ville veta hur såg svenskars attityder ut till att man ska göra det lagligt och få inneha cannabis för eget bruk. Så här ser det ut. En av fem svenskar vill att det ska vara lagligt att använda cannabis för eget bruk. Det gäller alla. När man tittar närmare så såg man att det var fler män, var fjärde man, som är positiv. Man kunde också se andra saker politiskt. De som var till vänster var mer positiva än de till höger. På landsbygden var man inte lika positiv som i storstäder bland annat. Men vi ska titta mer på det också. Nu har jag bjudit hit Katarina Gospic som var här tidigare, som är vår doktor och hjärnforskare. Och Fred Nyberg som är professor i beroendeforskning och hade ett uppdrag av regeringen. Kan du formulera hur det såg ut? Ja, jag är forskningsansvarig för regeringens satsning Mobilisering mot narkotika 2002-2007. Och det var all... Så att säga. Det var alla faktorer. Det gällde att fördela forskningsmedel och ändå vara sakkunnig. Och sen fortsatte jag faktiskt fram i ANDT-rådet där jag satt för tre olika regeringar. Mm. Jag slutade där och du har våras. Också tittat, när, du har varit mycket i USA och tittat på vad som händer där. Bland annat Colorado har man ju använt som ett exempel på där man var väldigt tidig med att släppa det helt fritt. Mm. Men man säljer det som vi säljer på Systembolaget Sprit, va? Ja. Nej, det gör man, nej. Man kan köpa det överallt. På många ställen. Ja. Och du kan köpa det i form av edibles, det vill säga i form av kakor, mat, blandar man in detta. Mm. Så det är en väldig spridning. Inte bara det att du köper marijuana som du ska röka, utan även de blandar in alltså de här komponenterna i mat, i godsaker. Mm. Får jag bara fråga med båda, är ni förvånade på något sätt över siffran var femte svensk är positiv till att inneha nöjesröka eller använda cannabis? Är du det? Nej, inte jättemycket. Alltså, vi är ju väldigt restriktiva i Sverige om man jämför med många andra länder och i Sydeuropa och så. Känner du, vad tänker du när du ser siffran? Nej, Ipsos gjorde ju en tidigare undersökning, då var det kanske 10 mot 90%. 10% för det, men det var hela svenska befolkningen. Mm. Tittar man nu så är 20%. Mm, nej, jag tycker det är rimligt att tänka sig att det är så. Och skulle vi gå upp på sociala media och göra någon undersökning där, då tror jag att siffrorna 20% skulle avsevärt öka. Ja, och det är också en stor skillnad mellan gräns mellan yngre och äldre också. Nej. Och det hör man ju hela tiden. Det är mycket mindre farligt än alkohol i den här vanliga som vi har mötts av. Vi var faktiskt ute innan vi fortsätter och vi frågade några stycken. Det är verkligen ingen vetenskaplig undersökning, utan vi åkte till universitet och frågade unga människor hur deras inställning såg ut. Jag tror faktiskt att dricka alkohol och röka tobak skulle kunna vara skadligare rent ur ett beroendeperspektiv. Idag, så som jag känner till med rökning av marijuana, så görs det ofta i berusningssyfte på någon fest så där ibland. Och då väljer man oftast att bara röka marijuana och inte dricka alkohol. Jag tror absolut att det har blivit en lättsammare inställning idag att röka marijuana, men det är många som drar den här parallellen. Det är lika farligt med alkohol och så, men i och med att alkohol har funnits så länge och så där. Men ja, jo, absolut, det är nog en lättare inställning. Det finns tyngre droger som jag skulle se annorlunda på, men marijuana så har jag inte så starka åsikter om faktiskt.
Jag kan tycka det är okej om människor gör det inte själv, men jag skulle inte säga till om någon gjorde det. Jag ser både ungdomar som ännu aktivare är emot marijuana och all form av droger och även liksom alkohol och cigaretter. Men även ungdomar som tar väldigt lätt på marijuana och tänker att det är, liksom, det är väl ingenting. Mm. Om man tittar då, Fred Nyberg, på vad du har sett i USA, för att om Colorado har ju gjort det på gått hela vägen så att säga. Mm. Vad har man sett för någonting då? Ja, man har sett då att antalet användare har ökat mellan 12 till 17 år. Man satte ju gränsen 21 år. Mm. Man visste att det är ju mest skadligt om man börjar i tonåren innan hjärnan är färdigutvecklad. Mm. Men de flesta i alla typer former av droger brukar debutera i 15-årsåldern ungefär. Och det gör de fortfarande. Så att den här åldersgränsen 21 år fungerar inte. Utan användare i åldern 12 till 17 år har ökat tydligt i Colorado. Kan man se något mer? Man kan se att trafikolyckorna har ökat. Vi vet ju, och det kanske vi får komma tillbaka till, att THC i marijuana påverkar områden som är kopplade till motorik och koordination. Man blir en sämre bilförare. Det blir man med alkohol också. Men närvaran av marijuana i dödsolyckor som man har sett i karriärerna har ökat. Kan man tydligt se positiva effekter? Man brukar tala om att man vill få ner kriminaliteten. Den svarta marknaden försvinner. Mm. Det har man inte lyckats med. Kanske, även om man tänker sig i det här området att det har blivit en viss förändring, så har det ökat, totalt sett har kriminaliteten ökat. Det var kanske 43 000, 2013, och så har det gått upp till 2013, 14, 15 upp i närmare 50 000 totalt kriminaliteten just i Colorado. Det har man sett. Så där har man inte kunnat infria de förväntningar och förhoppningar som man hade. Men du tar upp bara negativa effekter nu när man lyssnar på dig, och ändå fortsätter delstat efter delstat att följa efter Colorado. Ja, det är ju skatteintäkterna. Det är miljarder i skatteintäkter som kommer in. Inte bara för det legala, utan även för det som är legaliserat för medicinskt bruk. Det är enorma mängder där borta. Och en fördel är det att då får ju naturligtvis staterna pengar. Men i Colorado har man också talat om att en stor del av de miljoner dollar lägger man till skolor för att bemöta hälsoproblem som har dykt upp där. Mm. Hur tänker du när du lyssnar på det här? Jag håller absolut med om att unga ska inte hålla på med olika typer av substanser. Och det gäller ju inte bara cannabis, utan det gäller ju alkohol och andra ämnen också. Och jag tycker man kan tänka lite på det här, alltså om man tänker på människan som ett träd. Att har man bara ett litet frö så är vi ju jättemottagliga för det som kommer utifrån. Medan får vi utvecklas klart blir vi mer motståndskraftiga också. Och det är det man ser i många studier, att de studier som ibland inte kommer fram till något resultat, om man kollar på impulsivitet eller beslutsfattande eller hur minnet påverkas eller sådär. När de börjar dela upp människor i när de debuterade med marijuana, och det var just precis som du säger, vid puberteten när man är runt 14-15 år, det är då alla de här effekterna kommer fram. Medan om man är vuxen så är det ibland svårare att faktiskt få fram de här negativa effekterna. Mm. Och man gör ju ofta en jämförelse då mellan alkohol, användning av alkohol. Man ser i Sverige att bland unga människor har det sjunkit. Och vi vet väl fortfarande inte om det är motsvarande och ökat i när det gäller till exempel marijuana eller cannabis. Och när man försöker jämföra de här så säger man så här att det ena kanske är farligare än det andra. Och där måste man dela upp det lite och ställa rätt frågor. Så att om man ställer frågan så här, hur många dör av marijuana kontra alkohol? Så är det väldigt svårt att visa att man faktiskt dör av själva marijuanan. Och framförallt om man pratar till THC, som man ofta pratar om när man pratar om den här typen av rökning. Det man ska komma ihåg är att det finns nästan 500 olika ämnen i marijuanaplantan, varav THC är ett ämne och sen det här CBD som man ofta pratar om i medicinska sammanhang är ett annat. Så att ofta pratar vi bara om två ämnen fastän att det finns nästan
500 ämnen. Är ni överens där? Vi är helt överens där. Men vad jag vill lägga till när det gäller kontra alkoholen. Både i Sverige och USA visar sig att de som mest frekvent röker marijuana är också de som dricker mest alkohol och även tobak. Precis. Det finns och, också. Ja, och också om man pratar om trafikolyckor så säger man att om man bara har alkohol i kroppen, då är det liksom fler trafikolyckor som är associerade till det. Och det är inte lika många om man bara har marijuana. Men problemet är precis det du säger, att man ofta kombinerar de här två. Och det är en väldigt dålig kombination om man pratar just trafikolyckor, att göra både och. Och det är också det som jag tycker är intressant i den här diskussionen, för att det man måste skilja på, det är det man kallar för korrelation kontra vad det är som faktiskt orsakar det här. Och jag ritade faktiskt upp här väldigt enkelt för att folk ska förstå vad som är när något liksom samvarierar, korrelerar kontra vad det är som faktiskt orsakar någonting. Och ett väldigt klassiskt exempel, det är att om man plottar glassförsäljning med antalet drunkningsolyckor, så ser man att ju mer glass vi säljer, desto fler drunknar. Men det betyder inte att det är glass som orsakar att vi drunknar, utan det finns en annan komponent som i det här fallet handlar om värme. Så att när det blir varmt ute så köper vi mer glass, folk badar mer och så drunknar vi. Så att det är liksom värmen som är boven. Och om man pratar om de här typen av sammanhang så är det så att socioekonomisk status, lite så här, hur mycket pengar har vi, det spelar också en väldigt stor roll. Och här måste man också försöka urskilja vad är själva drogeffekten. Och vad handlar om att vi faktiskt är fattiga och inte har olika möjligheter? Och det här går ju också kopplat till kriminalitet till exempel. Mm. Ja, jag vill säga att jag går tillbaka till det här alkoholen. Det är ju så att både i Sverige och USA, om när det både är trafikolyckor eller våld, ser man att en person har alkohol i kroppen, då mäter man oftast inte efter andra droger. Jag har talat med flera poliser i regionsområden här i Sverige och fått samma besked. Och likadant är det i USA. Har man redan alkohol, ja, det blir extra kostnad att göra en drogtest. Nu börjar man detta. Men därför så har vi ett mörkertal i alla alkoholrelaterade händelser. För att vi vet inte vad det finns för andra låg med. Om vi tittar då på det som ni också är överens om här, och det är att det är riskabelt och farligt för en väldigt ung hjärna att börja med det här. Du sa att man har tittat i Colorado till exempel 12 till 17 år. Vad är det som händer då i hjärnan om man börjar röka marijuana när man är 12 år? För att nu ser man ju också att det går ner i åldrar även här. Precis, det händer ju väldigt mycket. Och om man tar en liknelse så kan man tänka lite på den utvecklande hjärnan som en buske. Att det växer massa med saker, det vill säga nervceller, och de ska hitta liksom rätt kontakter. Och när vi utvecklas så ska den här busken liksom klippas till ordentligt. Och det är olika områden i hjärnan som spurtar vid olika tillfällen. Så att det innebär att om min hjärna har kommit till en viss utvecklingsfas och sen så börjar jag med det här, då kanske det är ett visst område hos mig som börjar spurta. Och om man då tar en substans utifrån så kan just den här delen av min hjärna störas. Medan du kanske börjar lite senare och din hjärna har utvecklats lite annorlunda. Och då blir det det området som påverkas. Så det är väldigt svårt också att säga att det är just det här. Men det man ser till exempel när man har börjat väldigt tidigt, det är det att det som kallas för vit substans, som är kopplingarna mellan nervcellerna, den förlorar sin integritet, kallar man det för, alltså sin sammanhållning. Och det här är väldigt viktigt för kopplingar mellan nervceller. Och man kunde se, vet jag, du har sagt betyg som försämras i vissa grupper. Absolut. Vi talar just om det här börja tonåren. Precis är det ju framförallt i framloben som mognar sist i hjärnan som är kopplat till de här skeendena. Och det handlar också om den psykosociala kompetensens utveckling. Redan som 15-16-åring så är den logiska förmågan utvecklad, så att gymnasieelever kan vara oerhört smarta på matematik och teknik, men de är inte färdiga i den psykosociala kompetensen. Det är först man kommer på andra sidan 20. Det är viktigt. Och det har visat sig i studier då. I Colorado så har man sett en försämrad prestation i high schools på grund av det här. Och i Holland har man nyligen rapporterat om att en skolklass eller ungdomar där man har infört restriktioner när det gäller cannabis, de har börjat prestera bättre i skolan. Så att det är flera studier faktiskt som ändå pekar åt det hållet. Och då kan man ju säga att om de hade använt alkohol så skulle man få samma typ av resultat.
fast alkohol är mycket svårare att dölja? Det är naturligtvis. Alkohol påverkar också den kognitiva utvecklingen på liknande sätt. Mm. Men alltihopa det här beror också på vem man är och som personlighet och vad man har för förutsättningar. Mm. Vi har olika förutsättningar när det gäller att svara på droger. Vi kallar det farmakologi. Men vi har också olikheter när det gäller att bryta ner droger. Det kallar vi farmakogenetik. Mm. Och där är det ju så att THC omvandlas till metaboliter. En hydroxy-THC är aktiv och en annan är inaktiv. Och de här fördelar sig med tiden efter man har fått det, antingen om man inhalerar det eller om man inmundigar detta. Och det blir olika saker om man inmundigar eller om man inhalerar. Om vi bryter ner det, för det är, om man reder ut det, nu såg vi cannabisplantan här som vi har tagit hit. Ur den kan man få både marijuana, som är en mildare, som man oftast röker. Va? Och sen är det hasch, som är betydligt starkare, mer koncentrerat. Precis så. Ja. Mm. Och för man talar ju ibland om haschpsykoser, vi ska ju prata om det senare i veckan. Är det precis det du säger, att är man känsligare och inte kanske alls vet om det ens en gång, då kan man reagera på en gång? Det finns någon som har gjort det. Jag hade en jämnårig kamrat som fick en haschpsykos ganska tidigt, vilket renderade honom inom psykiatrin resten av livet förresten. Men han hade naturligtvis dels sin personlighetstyp, att han var mycket sårbar. Och sedan så naturligtvis så hade det med drogen att göra. Så det finns ju flera saker som är inblandade i detta. Och vilken typ av planta du tar också. Och det är ju det som är så otroligt svårt. För att om man tar de här två vanliga ämnena som vi brukar diskutera, THC och CBD, så kan man också säga att de fungerar lite som varandras motsatser. Så att om man försöker förklara vad som skulle kunna orsaka en psykos, så skulle man säga att det är mer THC-relaterat. Men man vet också att CBD skulle kunna balansera upp det här. Så då kommer man ju också till den svåra frågan, vad är det man får helt enkelt? Och vilka koncentrationer är det av de här olika ämnena? Mm. Det finns oerhört stora ekonomiska intressen i det här. Dels den svarta marknaden, men också som du nämnde, Fred, ekonomiska... ekonomi i form av skatteintäkter. Nu ser man nya aktiefonder som bildas och så vidare. Kanadensiska fonder bland annat. Mm. Du sa också att det är viktigt att se vad som styr det här, vilka pengar som styr forskningen. Absolut, och som sagt också som styr världen. Om man kollar på de branscher i världen som genererar mest pengar, så handlar det om olja, vapen och droger. Och om man pratar om att det är illegalt att göra någonting, så är det ju så att det kommer fortfarande finnas en efterfrågan oavsett om vi vill legalisera eller inte. Och så länge det finns en efterfrågan så finns det en marknad, och är det illegalt så drivs ju priserna uppåt. Så att det gynnar ju de som håller på med den här typen av verksamhet, för att de tjänar väldigt mycket pengar. Medan blir det legalt helt plötsligt, då kan man ju faktiskt komma in och reglera, plus att de här pengarna hamnar ju då kanske mer... Hos staten genom statsintäkter. För att i USA, den positiva trend som man ser och attityd till det här, det ser man ju, det går från stat till stat till stat. Vad beror det på att det amerikanska folket har blivit så positiva? Ja, en grund i amerikanska folket är ju det här att frihet. Vi lever i ett fritt land, vi har demokrati, jag har rätt att göra vad jag vill med min kropp, vare sig det handlar om att röka marijuana eller ha ett vapen till sitt eget försvar. Så det är en faktor. Men en annan faktor är naturligtvis ekonomin. Det är stora ekonomiska krafter i det här. Kanske de som förr tjänade pengar på tobaksindustrin ser att den går ner. Nu har de nya möjligheter. Men vad jag vill säga är detta också, att det är stora skatteintäkter. Så ser de här Missouri, Kansas, att i Colorado... och deras invånare åker till Colorado och lägger pengar, skattepengar där, och de får ingenting tillbaks. Så där är ju en aspekt också att titta på när det gäller den ekonomiska. Arbetstillfällena ökar också. Det är ingen svårighet att få ett jobb någonstans i den här branschen. Vad säger du då med den kunskap du har när det gäller Sverige? Bör vi legalisera för eget bruk, som man har gjort i Norge till exempel? Jag tror inte att det är en framkomlig väg, för att gör man det så öppnar man väl. Vi kommer inte bli av med kriminaliteten, utan de kommer precis som de gör i USA. De kommer att lirka ändå, hitta nya vägar, strunta och betala skatt på det de köper och så vidare. Men jag tror så här, att för en vuxen som har fastnat i ett beroende
om vi nu konstaterar, vilket vi har gjort genom att titta på hjärnan, att i beroendet då talar vi om en sjukdom. Ska man behöva bli straffad för att man har en sjukdom? Det resonemanget förstår jag, och det har politikerna att hantera. Det andra för är, så är det nu i Sverige. Ja, mm. Det andra, det är ju då de här unga. Som nu. Polisen tittar nu till exempel på Söder i Stockholm, Medborgarplatsen. Fångar de en kille eller en tjej och så har han cannabis på sig. Vad händer då? Jo, då åker de till Maria Ungdom, de kontaktar föräldrarna och så kan de stoppa. De har ett verktyg att stoppa begynnelsen till en drogkarriär. För de är inte straffmyndiga, menar du? Nej, de är inte straffmyndiga. Alltså de här unga, ja, de blir registrerade. Mm, mm. Men alltså det är ett sätt då för polisen och den sociala myndigheten att nå de här för att hjälpa dem. I den synpunkten sett så kan man ju förstå att vi har nytta av att ha den reglering som vi har i Sverige. Men då måste jag få säga en sak, för då skulle man ju också kunna kolla på Portugal till exempel, där det inte är olagligt att inneha droger. Och om man kollar på antalet dödsfall till exempel av drogrelaterade problem så har ju det droppat. Så att det är ju bara några stycken som dör av det kontra... Då menar du alla droger? Ja, precis. Men man har också sett att bruk och missbruk av vissa droger verkligen har gått ner jättemycket. Man har också sett att drogrelaterade HIV-fall har gått ner med 95%. Så att där har de ju tänkt tvärtom då, att vi gör det här till en medicinsk fråga och liksom försöker hjälpa de här människorna. Istället för till en polisiär fråga där man liksom ska slängas i fängelse för att man har... Så vad är din inställning? Från den aspekten så tycker jag, om man kollar på Portugal som har bra resultat, så tycker jag att det är bra att ha en inställning där vi hjälper människor. Avkriminaliseras, att det inte ska vara olagligt att inneha. Ja, jag tycker att de ska få hjälp istället, de som har den här beroendeproblematiken. Ja, och det är ju syftet med det, att de ska få hjälp. Jag är ingen jurist, jag är ingen politiker, men jag talar om vad som sägs från vetenskapen. Mm. Och då är det ju så också att i Portugal, där har man ju kommittéer. Man lämnar inte de här som testar utan för vindvåg, utan man tar ju hand om dem. Precis. Och man kan ju också säga att det är väldigt... effektivt, för att tittar man på siffror så kostar den här typen av intervention ungefär $10 per person i det här landet för ungefär 10 miljoner människor i Portugal. Medan i USA så ligger man ungefär 1 triljon på att försöka hjälpa till. Och de har fortfarande katastrofala resultat, så att det verkar vara ganska kostnadseffektivt också. Men hur man än vänder på det, jag håller rätt med dig. Det är ju viktigt att de här får kontakt, man får tag på dem. Och det blir ju inte några, det blir möjligen böter i det värsta fall för någon ungdom som råkar ut för det här i Sverige. Men alternativet är att man ordnar någon sån här organisation så man kan få upp dem. Absolut. Men faktum är ju ändå att ökad tillgänglighet ger ökad användning. Så problemet är med de här som, ja men det här är inte tillåtet så att jag avstår. Den skaran kommer att kunna gå in. Samtidigt som man ger en möjlighet till reglering, vilket kanske är det viktigaste. Att är det illegalt så blir det svårt att reglera, medan blir det mer tillåtet så kan man också börja reglera det. För det är väl det man också pratar bland forskare om, att man måste nu, även i USA, man måste hitta regler för att begränsa användningen och följa upp och hjälpa människor. För flera år sedan blev jag kontaktad av företrädare för amerikanska policyn då, i Washington. Och de intervjuade mig och frågade just om Systembolaget. Mm. Tror ni att vi skulle kunna göra något liknande här i USA med marijuana? De frågorna tog de upp. Så det är klart att det finns naturligtvis skäl att titta över de här frågorna. Mm. Men en sak som vi inte får glömma bort i det här sammanhanget heller, och det är ju så här, det finns ju naturligtvis, dock inte alla, men det finns en viss del av personer som blir hjälpta av att de får de medicinskt aktiva komponenterna i marijuana. Vi nämnde CBD här, till exempel för patienter med epilepsi. Ja. Och vi har också varianter nu, nya beredningar som vi har i Bediol som man får på licens. Mm. Så det kommer att hända någonting där. Mm. Och från att ha varit chef och ansvarig på den farmaceutiska fakulteten i Sverige där vi utbildar apotekare, så är vi nog väldigt... restriktivt att vi ska ändå, det läkemedel vi ger, de måste vi kunna garantera säkerhet på. Och det gäller alla läkemedel, alla läkemedel, inte bara det här. Och det är ju intressant, vi kanske ska sätta punkt med det, för att den medicinska cannabisen har vi diskuterat tidigare, men den här veckan har vi tagit bort den och tittar på det som väcker mest, kanske ännu mer fler frågor.
Tror ni att det kommer bli en fråga i valrörelsen? Kanske. Ja, vi får se. Vi kommer att ta upp det i Almedalen. Mm. För att det är ju en infekterad fråga som ingen riktigt vågar ta i, får man en känsla av, bland politikerna. Nej, och det är fegt. Och det är ju också, även forskare vill inte gå upp där. När jag var på mobilisering mot narkotika så erbjöd vi forskningsmedel för narkotika ganska stora summor. Det var ingen ansökan om från någon som ville forska på cannabis. Precis. Vilket säger en hel del. Mm. Hur stigmatiserat det är. Ja, och ingen vill hamna på Flashback eller något sånt där. Nej. Ja, vi ska i alla fall inte fega ur här, utan hela veckan ska vi vända och vrida på det här. Mm. Tack för att ni kom hit. Tack. Och,